Sångerskan öppnar upp om tillståndet, obotlig sjukdom. Sångerskan som stått på scen i decennier berättar nu mer om den obotliga sjukdomen. Ann-Louise Hansson, 80, är kvinnan som har allt och lite till. Hon är schlagerdrottningen som stått på scen i flera decennier och berört hela Sverige. Hon slog igenom redan som 17-åring med låten Är du ensam ikväll? Som skulle visa sig bli en av hennes största hits. Nu öppnar hon upp sig kring hur livet ser ut på den privata fronten och kampen hon genomgår med den obotliga sjukdomen. Det är inte många artister som hållit igång så länge som Ann-Louise Hansson. Hon är ju faktiskt aktiv än idag med musiken. På den privata fronten har Ann-Louise hållit ihop med maken Bruno Glenmark, 86, i snart 60 år. Tillsammans bor de i Stockholms skärgård och trivs som handen i handsken. Ann-Louise tror sig nu veta receptet för långvarig kärlek. Man ska ha respekt för varandra och lätt för att förlåta, och ibland om det sägs något får det gå in i ena örat och ut genom det andra. Då får man slå dövörat till och låtsas som ingenting. Man får inte heller hänga upp sig på småsaker. Humor är också väldigt viktigt, säger hon till Expressen. Öppnar upp kring den obotliga sjukdomen. I samband med att stjärnan fyllde 80 så öppnade hon först upp om smärtan som finns med henne varje dag. Ann-Louise har nämligen artros i sina knän, axlar och tummar. Hon menar själv på att det har med åldern att göra, men att hon har sina små knep för att få vardagen att kännas lite enklare. På nätterna brukar jag äta tabletter. Men nu är vi på vårt landställe och jag promenerar varje dag i skogen och har inte ätit tabletter på flera dagar. Jag har också en motionscykel och när jag går förbi den så cyklar jag en liten stund. Dessutom har jag lite verktyg som jag drar och sliter i. Vi tänker på dig, Ann-Louise.